Socialdemokraternas nya partiledare Håkan Juholts flickvän är dömd för bedrägeri. Ändå berättade han inget för valberedningen innan han utsågs. Och det var en märkbart irriterad Juholt som svarade på journalisternas frågor innan han klev in på LO-borgen för att tala under tisdagen. Ja, alltså först och främst så är det här ett beslut som Berit Andnor har lagt fram och var inne i valberedningen att föreslå mig. Sedan vad det gäller min särbo, vad hon gjorde för 6 år tillbaka sedan. Det fanns inte i min bild överhuvudtaget. Och de ställde inga frågor om vad min mamma har gjort. Vad mina straffmyndiga söner har gjort. Vad övrig släkt har gjort. Och de var väldigt tydliga på att vi vill veta, Håkan, vad har du gjort? Vad har du gjort i ditt liv? Och Juholt avfärdar att domen mot hans flickvän skulle påverka hans möjligheter och leda partiet. Nej, jag kan inte ens föreställa mig detta. Och alla jag har talat med säger att hon har gjort någonting för ett antal år tillbaka i tiden som var ett misstag. Hon får ta konsekvenserna för detta. Jag har inte gjort det. Socialdemokratiska partiet har inte gjort det. Ja, Sverige har inte. Men jag tror att du och partiet hanterar det här. Jag tror inte att det behöver sån ytterligare hantering. Det kan ju hända som så att det finns helt plötsligt politik att prata om också. Hon har gjort ett stort misstag. Hon har tagit konsekvenserna för detta. Och det påverkar inte mig som politiker ett dugg.